Lycka till! Det är så som hjälper till på banan. Ingen pensionär. De vill hämta fika kanske. Jag vill att jag ska halsen. Och där hade vi tyvärr en disk. Spring nu Andreas, kom igen! Bra. Bra! Bra, spring, spring, spring! Kom igen nu, spring nu sista, släpp inte av! Bra, spring, spring, spring! Bra!